Vart är vi nu, Ralf? Det är banjo. Vad säger du? Var är vi nu någonstans? Nu är vi i Bordhusparken och ska lira strax med jazzparaden här. Vi är ute på en liten miniturné med Bohuslän Big Band och deras jazzparad. Så det blir kul. Då har vi precis varit här i Bardhusparken i Vara. Och nu kör vi vidare mot Stora Leverna, där vi ska besöka en äldre. Nu gick bussen igång här. Nu ska vi till ett äldreboende i Vara och spela vidare. Hej då! Nu när vi inte kan spela här inne ska vi gå och spela på ett äldreboende där borta. Nu har vi precis spelat här vid Östergården. Nu ska vi dra vidare. Häng med! Nu har vi precis varit på Södergård och Östergård och nu ska vi hem till en familj och överraska dem. Så häng med! Mm.